drink. Now my brain. Hej och god morgon och välkommen till Blod. Idag är det torsdag den 20 september och klockan är 9:05. Idag ska jag städa i förtalaset på lördag och sida handla saker till talaset och sida skilla. Japp, ni får följa med mig idag. Nu ska jag städa folle i hösse. Had a chocolate drink. Now my brain did wait like that. Lost my keys, but don't give a shit. Cause tonight I can sleep where you sleep. From the kid up the stairs, put the keys in the lock. Feel so unreal. You make me feel so unreal. Tonight it's me and you on top of.
make me feel so unreal. You make me feel so unreal.
sista sortet. Så blir jag tre sådana. Japp. Japp. Nu, åh, det var alltså jag köpte. Och tårta köper jag på lördag i Dåda. För att jag har inte att beställa det idag på Vinus i Bjud. En bote äckligt släpps. Här är alla vinnare i Storie om Drunde Boys. Köp gärna bote. Det är mycket kärlek om det bote. Info finns i beskrivningen. Och nu ska jag göra kaffe och måla tätt lite. Enemy, kom nu. Lovisa, Johanna och Rickard. Hoppas de blir superglada om de är dit. Vi hörs senare. Nu var det ett talsida som jag pratade med er och Lotta er. 22-23. Japp, ni får följa med mig imorgon med. Japp, hoppas ni har haft en supertrevlig dag. Jag har städat och distat och handlat och kilat. Och ni vill så gärna för mig imorgon med, gärna. Så får ni sova så dott. Så hörs vi redan imorgon och lås i kunde. Ha ni så dott och sådant. Så hörs vi imorgon och lås i kunde. 1, 2 och 3. Had a chocolate to drink. Now my brain's Hej och god morgon! Idag är det fredag den 21 september. Och klockan är 7:50. Idag ska de fortsätta att städa och tvätta i trä. Och många vänner i stöd. Och nu lyssnar jag på morgonjället och pipistrello på trafiken. Och ni får hälla på mig idag igen. Japp, vi hörs senare. Now my brain's dead weight like that. Lost my keys, but don't give a shit. Cause tonight I can sleep where you sleep. From the cave up the stairs, put the keys in the lock. Let me fall through your door. Leave the clothes on the floor. Tonight it's me. You want with me, but don't let me go. You make me feel so unreal. You make me feel so unreal. Want your lips on me, ooh.
so unreal. We can live the dream. We can be so unreal. Ooh. We can be so unreal, baby. We can live the dream. Leave it go. Leave the clothes on the floor.
Nu var det ett tal sida som jag pratade med er och klockade 13:40 och nu ska jag fixa mig och sedan dra till Vidars jobb. Och ett, två och tre. Nu var det ett talsida som jag pratade med er och klockan är 14:49. Det blir en bra klocka. Jag är så trött. Just det, jag är så svarta sådana i ögonen. Jag är trött nu. Och vi hörs lite senare. Nu ska jag ta en pöleläp. Nu var det ett tag sedan som jag pratade med er. Och klockan är 8:39 så ska jag tvätta kläder och sånt. Japp, vi hörs! So unreal. You make me feel so unreal. Lite på andra så hörs.